SF Biokonferens och event kan du arrangera många olika typer av möten. Våra biografsalonger erbjuder förstklassiga presentationsmöjligheter. Med bra ljud och bild samt komfort för dig och dina gäster. Självklart kan vi skräddarsy ett möte helt utifrån dina önskemål. Hos oss får du personlig service och vi hjälper dig att planera ditt event så att det blir som du önskar. Det är alltid nära till ett möte hos oss. Vi finns centralt belägna i 16 av Sveriges största städer. Från Malmö i söder till Luleå i norr. Boka ett möte på bio. Den positiva känslan av nöje och filmkultur som våra biografer är förknippade med, den får du på köpet.